Mr. Squidward. Scrub the walls of the Krusty Krab till they gleam. Åh fan vad gött det är att döda låglevlade mobs en gång. Fan, det var inte långt kvar till Ding det. Oh, that's very nice, boy. Thank you. På mig? You see, Ja. I'm trying to Såg give du det? Squidward a task. Shit, jag Well, vill inte the visa smoke det. duct needs Det är sweeping. Excellent idea, Mr. Squarepants. Meyer Finhead. I'd like 3% you chans. to Jag funderar på hur många jag kan pulla och sen bara dra retaliation. Done and Men dusted. jag ska inte göra det misstaget. Nice working. Nej, jag har 1, 2, 3, 4, 5 bars. 1,5 i rested också. Scraping the gum off the underside of these tables. Jag trodde det faktiskt var närmare. Jag trodde det var på sista bar. Det var därför jag tyckte det var lite Not konstigt. if you wear gloves. Ja, 100% skrev han. Mind if I take this to Patrick after work, Mr. Krabs? I guess Då my är father det done all the Krusty Krab spikat. duties, which leaves Nu. you with all the extracurriculars. Vi har Like dig shining me bokad shoes. för semester 2020. Wash me bones. Murlocs, alltså jag tycker lite, jag känner mig lite elak när man dödar dem. Listen, Squidward, I'm De låter, de är ändå lite cute hur de låter där. Man vill ju liksom inte slå ihjäl dem, de verkar bara sitta här och chilla på sin ena strand liksom. Then I can't be held responsible. Responsible for what, Mr. Krabs? Nej! Nej! Ni kan inte fatta vad som precis hände. Jag ramlade av båten millisekunder innan den ramlade av. Heard of the abominable